Egentligen har springas pass idag överhuvudtaget. Ut och ta lite frisk luft efter pavikor i Hesa. Testar ett på ny skoa. Gamla testamentaliskt inspirerande trail-dojorna. Till halva priset. De hade pro i namnet så jag tänkte det är säkert himla bra. Och nå, jag får visa. Skavar nog rej lite på högen men hej och sån gammalt. Springer inte alltså idag men påminner er gärna om att vi springer imorgon. Och vi springer inte så långt men vi springer för en viktig sak. Vi har kickoff för Liv i Lodo-projektet. Ett lite halvroligt projekt vi har kokat ihop med Nina och kompani på projekt Liv. Det är ju gammalt det här sammanfatt i Lodo. Men jag vet inte hur många av er har vet i Lodo på hemskt länge. Jag har inte vet. Men därför har vi vaskat fram ett nytt sätt att fat i Lodo på äkta Jakobstavis och samtidigt hjälpa liksom långtidssjuka barn i deras vardag, familjer. Ni vet, det som projekt Liv gör. Ni kan hjälpa till att hjälpa med att röra på er. Hur det funkar kan ni läsa på projekt Livs hemsida eller på Facebook-sidor deras. Och vill ni vara med då jag kör igång så är ni klockan 6 imorgon vid Kotipizzas parkering till det mittemilla Yle och Kotipizza nära projekt Livs kontor. Ända och gågatu. Så springer vi som ett tjack kollektivt ut till Östanpå till det vi hade slussen som de stängd för att haka upp sig. Så får vi till Lodo i lag. Och hjälpa till. Klockan 6 imorgon. Projekt Livs kontor mitt i stan. Ut i Östanpå. Hjälp långtidssjuka barn i deras vardag. Win-win. Syns imorgon.